Här har ni ett spel som om man vill köra det här komplett 100%, då har man otroligt mycket tid framför sig att lägga. Jag vet inte ens hur det skulle se ut faktiskt. Det här kommer ta sån tid. Ja. Vi kollar på Pokémon Legends Arceus. Glöm inte att prenumerera och gilla videon om du inte har gjort det. Ja, om ni jätteglada. Om ni gillar det. Ja, om ni gillar det. Ja, gillar ni inte så... Unlike. Precis. Nej. Så nej. Nej. Vi har satt igång, inspelningen rullar och vi sitter här med någonting som för mig och jag vet för Patrik så har det här varit väldigt efterlängtat sen utannonsering. Man ska ju säga det, men det är alltid kul med Patrik här för man vet att det är någonting stort på gång. Precis. Patrik är ju vår kompis från Bergsala. Ja, just det. Så Patrik är liksom den som hookar oss upp med alla de här häftiga releaserna, va? Mm. Nu den här gången så är det ju Pokémon Legends Arceus. Mm. Yes. Ja, själv sa jag Arceus. Arceus, men det ska tydligen vara Arceus. Jag har hört många varianter. Är det Arceus? Det är nog Arceus. Ja. Jag såg en analys, how to pronounce Arceus. Jaha. Arceus. Mm. Och då börjar de jämföra med Antarktis och massa grejer. Mm. Arceus ska det tydligen vara. Nu så har vi suttit och spelat. Patrik är på ungefär 7 timmar. Mm. Mm. Och jag är på 10 timmar och 22 minuter. Ja. Har spelat igår och sådär. Och det här är bra. Mm. Jag fick ju sett också faktiskt. Mm, vi satt 2 timmar och spelade här. Ja, 2,5 nästan. Ja, nästan 3. Ja. Körde hela inledningen på det här spelet. Mm. Vi kollade på det korta men intensiva introt. Ja. Ni ser bilder här. Vi visar lite bilder som inte är spoilerbilder. Ja. Och jag kände ju så här. Det som var lite besvikelse där var så här. Här har man gått och väntat. Det här blir liksom... Året 2022 öppnar med en stark release. Mm. Och man bara, nu blir det intro. Och så var det liksom ingen intro. Jaha, du menar när du satte på det? Ja, nej, ja. Men när man pluppar igenom, man får höra den här godlike creature snacka till en och så plupp in i The Rift. Ja. Så att jag fattar ju att det inte är så. Man vill komma igång och spela snabbt. Och det gör man. Mm. Ja, verkligen. Vi diskuterar väl det där att det tar en stund innan du är igång och får börja kasta bollar, men det går ändå hyggligt snabbt. Det är en ganska kort tutorial skulle jag säga, jämfört med många andra spel. Precis. Mm. Och det tycker jag är skönt. Det här är ju en, man får väl säga det är en slags ny riktning för serien. Vi har sett lite exempel på det här innan med Sword och Shield, att vi har en Wild Area. Mm. Och som jag tyckte det blev lite mer känsla av i DLC:erna som kom. Att det var lite mer öppen värld. Det är Sword and Shield du tänker. Precis. Ja. Så vi har sett exempel på en rörelse åt det hållet. Men nu är vi ju nästan... Nu är vi i en nästan helt öppen värld. Ja, det är väl det. Det är ju delar. Alltså, man travelar eller reser till en region. Och där, när vi kom till den första regionen där, så var det faktiskt ganska stort. Det är väldigt stort. Ja. Man fick ju inte liksom, du vet, när man ser kartan och byn så är byn ganska pronounced. Alltså man ser att byn är så här stor jämfört med en karta som är så här stor. Mm. Så den ger ju illusion av att det kanske inte är så stort. Det kanske inte är så stort till början med. Men när du kommer till den första arealen där så är det ju faktiskt ganska stort. För vi gick ju kanske en 5 minuter åt höger där i början när du kommer. Och då märker vi att det är ganska stort. Ja, nu har du sån med. Ja, nu har jag en liten... Nu spelar det Gonzales här. Precis. Vi ska inte berätta så mycket. Nej. Man får den här ganska tidigt. Men vi ska inte säga så mycket om just den här. Nej. Den heter Wyrdeer. Wyrdeer. Den har vi sett i trailers tidigare. Precis. Och det här är det främsta transportmedlet. Mm. Det här är en ny Pokémon. Mm. Vi har även sett, ska vi säga vilka vi har sett? 3 nya. Ja, du har sett mer än mig. Mm, jag har stött på 2. Mm, det vill jag bara säga, herregud. Ja, vi har en som heter Cleavor. Mm. Som är, om jag inte har helt fel, så är det väl en variant på Scyther. Yep. Som är The Axe Pokémon. Mm. Och han har vi också sett ganska mycket i trailern.
Just det, det är väl den första stora fighten man har sett. Ja, där han kommer springande så hoppar precis ner och ser väldigt hemskt farlig ut. Mm. Så här kan man göra. Ja, det här är nice. Shit, det är coolt alltså. Ja. Det här är jättefint. Kan du hoppa ner? Det kan jag, men ja, det kanske inte är får du skada då? Det kan göra ont, men nu... Det gjorde ont. Det gjorde jätteont. Om jag nu skulle dö här, vilket jag gjorde nu, då blir jag av med mina grejer. Okej. Everything went black. Jag blir av med dem här. Mm. Och det tar oss också in på en annan grej. Det är att ibland så blir du av med dina saker. Och de kan du hitta genom att gå in i menyn så här. Mm. Vi ska kolla på de andra menyerna också. Ja. Då kan man gå in så här på Lost and Found. Ja, är det de du får när du... Eller är det de som försvinner när du dör? Precis, här har vi dem. Jag har dött en gång innan. Då har jag tappat 9 prylar. Okay. Och nu tappar jag 8. Och då kan vi gå in här och titta på dem vi har tappat då. Mm. Sen kan vi även hitta andras Lost Satchels. Jaha. Så de har vi här, och när vi hittar de här... Hör ni Pokémon? Mm. Ja. Vi kan hitta andras satchels och så. Och då när vi hittar de här, då får vi en liten belöning. Mm. Och de syns även här på kartan som vi kan ta upp. Så ser vi olika satchels här. Till exempel där. Alltså har är det andras? Eller? Det är det vi inte har luskat ut. Är det här andra spelare? Ja. Eller är det andra liksom bara random påhittade karaktärer? Vad tror Patrik? Just nu tror jag att det är invånarna i byn som har tappat, för att de har förmodligen varit i strid och förlorat. Man får ju höra det i byn att de har åkt på däng och Okay. Att på alla Pokémon är farliga. Ja, precis. För det borde det ju vara. För man ser här att de har lite för bra namn för att vara spelares namn. Andys. Det skulle kanske stått Andy 9982. Andy man Dragon Slayer 450. Här är vi den stora kartan då. Mm. Som vi kan se här så har vi ju... I det här fallet så har jag låst upp 2 arior. Mm. Jag tror det finns 6 stycken arior här. Kan det stämma? Jag kommer inte ihåg exakt hur många. Det ser ut som fler, om du ska vara rent krass. Svårt att säga. Mm. Det finns många i alla fall. Mm. Alla spel har ju en professor. Eller? Precis. Och i det här heter han Laventon. Han har en superfräck kaninmössa här. Eller snöboll eller vad det är. Han är lika vilsen som de andra. Det här är den första professorn vi stöter på rent tidslinjemässigt, måste det vara, för att det här spelet utspelas ju på 1800-talet. Mm. Någon gång, vet inte exakt om det är slutet på 1800-talet eller när det är. Nu, man ser det lite på Pokémon-bollarna här, de är ju i trä, alltså precis. Underdelen liksom. Vi kommer titta på dem sen. Ja. Nu är det så här, jag har ju varit runt här och sprungit och fångat en massa Pokémon. Mm. Och det man gör då är att man går till professorn vid base camp. Det finns ju base camps på olika ställen i de här arierna. Mm. Och så får man en slags review av de Pokémon man har fångat. Och då funkar det så här att i det här spelet så har vi inte de här klassiska gymledarna. Vi har ju inte så här gå till den här byn och slåss mot den här gymledaren och så tar en badge. Utan här har vi... Du har två olika klaner. Mm. Och sen de kan ju utmana dig när som helst egentligen. De kan bara dyka upp och säga, nu ska vi se hur bra du är. Och så tar de en fight med dig liksom. Jaha, ute i världen bara sådär? Ja, ofta i villagen, men även utanför. Ja. Är det Pearl? Är det Diamond Pearl? Pearl Diamond, precis. Ja. Och jag här ingår ju i Galaxy Team. Ja. Är inte det The Bad Guys? Ja, de heter ju Team Galaxy sen, men vet inte om det är samma, det antar det. Vi vet ju inte hur bad de är här än. Vi har inte spelat tillräckligt. Nej. Här är de ganska snälla än så länge. Ja. Men förmodligen är det väl samma logga de har och så. Ja, för jag tyckte hon ledande, eller en av ledarna för, vad heter hon, Galaxy Team? Hon ser brutalt arg ut. Ja, hon ser lite arg ut, ja. Ja. Vad heter hon, Serene eller någonting? Silene. Ja, hon ser lite sådär bitter ut. Mm. De är ganska strikta. Ja, det är lite det är ordning och reda. Mm. Mm. Och sen har vi ju han, bossen här. Han
påminner mig lite faktiskt, med tanke på att jag spelade lite om en yakuza. Han går runt i sin kimono och bara bossar den här storchefen. Va? Mm. Nu, som sagt, vi har inga badges vi ska samla, utan här ska vi samla stjärnor. Så att det vi gör är att vi gör en rapport här nu hos Laventon. Mm. Vi ser hur många vi har fångat, hur många som är nya och så. Och sen så gör vi en Pokédex-uppdatering. Mm. Vi ska titta lite mer på Pokédexen sen, vad det innebär. Ja, den är ju viktig. Den är jätteviktig. Det är en stor förändring. Nu ser vi nu. Vi har fått nya, 5 stycken nya som är nya eller uppdaterade. Ja. Och så går vi upp till nästa rank där. Just det. Så vi är, nu är vi third star member. Vi är 2 nu, men vi går till 3 här nu. Och då måste vi gå till Silen. Så heter hon. Precis. Så Return to the Village. Och det vi har då, det är ju, vi har ju Jubilife, som vi har sett i andra spel. Men i den här delen så är det inte Jubilife City, utan det här är Jubilife Village. Mm. Precis när den här stan liksom är i sin, ser man linda. Mm. Den är precis på väg att byggas växa upp och sådär. Mm. Ja. Och vi har inte de här klassiska Pokémon Center och så, utan vi har någon liten butik. Mm. Där vi kan handla lite bollar och sånt där. Mm. Vi kan även crafta bollar, vilket vi kommer in på sen. Du har köpt mer kläder, säger jag. Ja. Det här är mitt modern kit som jag fått. Du får kasta pengar på kläder istället. Kan man inte uppgradera den här Pokémon för pengarna? Jo, no. Du kan köpa moves, kan du göra. Ja, så. Precis. Det är ganska coolt också, den röda byggnaden där man ser där uppe. Weezing. Precis där. Mm. Där har vi... Det här är väl Galar Weezing, va? Precis. Som dök upp. Galarian. Ja, Galarian Weezing. Och så ser vi... Jag för mig att det är samma Team Galaxy som vi nu sist såg i Shining Pearl och Brilliant Diamond. Mm. Såg vi den här loggan vi har här. Nu ser vi gå in och rapportera här till bossen här, va? Eller till Silen. Som ni ser så har vi extremt många så här quest markers överallt här. Det. Den här stan är smockfull. Det är ingen brist på dem. Nej. Jag älskar dem. Det finns extremt många quests vi kan göra. Åh, jävlar. Ja, här har du att göra, Thomas. Jag vet. Men har du inte tagit dem? Nej, men titta här. Här är dina missions. Här är dina requests. Oj. De som jag har tagit. Men, ja, det är de som du inte har gjort där, tror jag. Precis. Det här hade jag ju gått all in. Alltså all in för att få dem gjorda tills det kommer nya. Men du gör inte det. Nej, men du kommer bli helt tokig. För varenda person du stöter på har ett mission eller en quest. Ja. Du hade inte kommit någon vart. Jajamän. Nej. Det hade inte. Det kan vara så här. Snälla, hämta mig en Bidoof av kvinnlig karaktär. Ja. Okej, du letar efter den där och lägger liksom kvart på att hitta den. Mm. Jag har velat bara så här progress nu för att komma bit in liksom och se vad det här har att erbjuda. Mm. Annars hade jag kommit hit idag och bara, ja, jag fångade en Bidoof av kvinnligt snitt. Ja. Nu ska vi rapportera här. Vi tar Pokédexen sen, va? Ja, men kör bara. Ja, Thomas är lite intresserad av Pokédexen. Ja, ja, Pokédexen är intressant. Nu får vi en star och då kan vi faktiskt fortsätta vårt mission, för jag har väntat nu på att få nästa star för att komma vidare. Mm. Jag kan liksom inte progressa när jag hade 3 stycken. Ja. Nu kan jag använda Great Balls. Mm. Så att det här är liksom det, istället för att samla badges så samlar vi stars. Mm. Jag har i alla fall inte stött på några badges. Du levlar för att komma... Ja, jag har inte stött på någonting att vi kan få badges, men det kanske är så. Det vet jag inte. Just det, nu kan jag också fånga level 40 Pokémon och jag får recept. Det är spännande att utspela sig för så länge sedan, för man har ingen aning om vad som kommer hända eller dyka upp, för ingenting är som det brukar vara. Nej. Nej, det är lite coolt det där. Det kände jag också nu när du sa det innan till 1800-talet, att det finns man kan återupptäcka serien på det viset att man kanske får lite bakgrund. Ja, och hintar om så komma skall. Ja. Som man vet har inträffat om man har precis spelat. Det hade ju jag gillat om jag hade varit liksom spelat serien mycket, så hade jag ju tyckt om den, just den tanken. Att man
Det är ju lite det här med pokebollarna speciellt som vi pratar om. Mm. De är gjorda i trä, ja, och de har ett sånt där gammalt klassiskt väsklås. För att det här är de första liksom. Mm. Jag har sett en annan pokeboll som var tidigare på internet igår, såg jag faktiskt. Mm. Men det här är liksom en av de första handgjorda pokeboll som började göras. Mm. Så att här är vi liksom, folk är osäkra på Pokémon, de vet inte vad det är. Och nu är det liksom, ja, upp till oss att fylla den där Pokédexen, som det är i varje spel i och för sig. Mm. Men här har de verkligen noll koll. De tror att de här är livsfarliga och det här är they are terrifying. De har uppenbarligen inte sett en Bidoof liksom. Nu ska vi se här då. Nu fick vi öppna en ny som heter Firespit Island. Ja, då är det en ny del. En ny area. Ja. Så att jag var tvungen att få 3 stjärnor för att låsa upp den här då. Mm. Och då kan jag progress på min main quest. Precis. I stan här då, eller Jubilife Village, som inte har blivit city än. Det är väl lite olika ställen. Vi har till exempel här, kan vi crafta grejer. Och det här är väl nytt, va? Det här är nytt, så ja. Jag vet inget, har vi kunnat crafta på något sätt innan i Pokémon? Det får man väl säga att ganska nytt, i alla fall på det här sättet liksom. Mm. Jag kommer inte på någonting där vi kunna crafta bollar och sånt. Nej. Så att här kan vi crafta våra bollar, vi kan crafta revives, potions, allting liksom. Mm. Du har inga apricorn där? Nej, och de här materialen, apricorns och tumblestones och sånt, det får vi ute i the wilds. Ja. De kan vi samla genom att skaka träd till exempel. Mm. Då får vi apricorns och berries. Då slänger man en Pokémon på ett träd. Precis. Ja. Och så skakar den här Pokémon ner. Ja. Och vi kommer titta hur det går till. Nu har jag varit lite sloppig. Jag har inte samlat så många av de här för att min satchel är full. Mm. Men det är ju ett annat problem. Mm. Men kan ju säga det. Man kan ju crafta när man är ute på fältet också. Ja. Man har en crafty kit med sig hela tiden. Ja, okej. Okay. Så den är inte one use den? Nej. Ibland blir säcken eller väskan blir full. Ja. Då vill man ju tömma den och då kan man ju crafta grejer. Precis. Så man blir av med massa. Men vad är skillnaden då på crafting station och crafting den här grejen som du har? Ingen skillnad eller? Inte vad jag har kommit på än. Nu är den super potion där. Mm. Och då ser jag där nere hur många jag har i satchel och hur många jag har i item box. Ja. Itembox stöter man ju också på när man är i ett basecamp och ska ut i the wild. Så har man ett basecamp där man kan byta Pokémon, vilka man ska med sig. Man kan hela sina Pokémon, vila. Mm. Man kan köpa saker. Och där finns det även itemboxes. Det har man även i sitt rum. Så att det är bra att lämna av lite ibland. Liksom. Sen har vi här Simona. Hon är ganska intressant. Här kan man trada Pokémon. Mm. Om man har någon kompis som man vill göra det här med. Och so far är det här den enda multiplayer-möjligheten jag har sett. Mm. Jag har inte sett något sätt att kunna spela tillsammans. Jag misstänker väl att det kanske finns i planerna långt fram. Eller att vi stöter på något sätt att spela multiplayer. Men än så länge har vi inte sett något. Mm. Man kan skaffa prylar. Och då har vi MP här som vi skaffar det för. Har du stött på vad MP är? Kom du så långt? Nej, det har jag inte hunnit testa. Mm. Det här, vi pratade ju om att våra satchels, prylar försvinner när vi ramlar ner för ett stup. Ja. När vi hittar någon annan satchel ute i the wild, då får vi MP. Aha, okej. Okay. Mm. Och för dem kan vi då köpa grejer här. Så att det är bra liksom att leta de här andras satchels, för då får vi de här poängen som vi då kan köpa. Mm. Spännande saker för. Sunstones känner vi till. Men det Shiny var stones. Dyrt det var. Men det kanske är det att du får bara massa sådana satchels hela tiden. Jag har hittat 2 stycken linking cord. Spännande. Jag har hittat 2 satchels och då har jag fått 192 poäng. Ja. Vi kan även gå upp hit till den här lilla ytan här och prata med Sisu som står här. Och det här är the training area, training grounds. Och här kan vi skaffa nya moves. Mm. Så till exempel då, om jag vill köpa ett nytt move till min Luxio, kan jag välja den här som jag inte har och så ser ni att det kostar pengar. Ja. Så det här är lite spännande. Innan har det varit så här att när vi levelar upp, då lär vi oss nya moves. Och det gör vi ju här också. Ja.
Vi får master moves. Vi lär oss dem och vi får fler moves. Men vi kan även köpa moves här. Ja, så man kan bygga sin Pokémon som man vill. Kan man ta bort vilka som helst på sin, sin Pokémon? Jag ska visa det. Ja. Vi kan även gå in här och master moves. Ja. Men då måste vi ha en master, seed of mastery. Och den har inte jag än. Ja. Så vi kan inte välja någon master än. Exchange items. Här har vi grit gravel, grit pebble och grit rock. Och jag kommer du ihåg vad grit gjorde? Nej. Jag tror grit ökar... Det ökar nog stats, men jag måste kolla upp den där. Vad den gör exakt. Du kan buffa din Pokémon på något sätt. Men jag kommer inte ihåg vad det var nu. Jag sa att hon är bra om man vill träna sina Pokémon. Och går vi in här då och tittar på våra Pokémon. Mm. Så kan vi titta på Monferno till exempel. Change moves. Nu har vi ju de fyra vi har här. Det är de fyra vi kan ha. Ja, det är de. Kan du inte testa att köpa ändå? Ja, men vi ska göra så här först. Vi tar Luxio. Nej. Change moves. Här har vi lite fler. Mm. Så då kan vi titta här om vi inte vill flytta in till exempel den där. Då kan vi byta ut här. Så att vi kan snabbt liksom, om vi vet att vi har en type weakness på någon fiende vi möter, då kan vi alltid plocka in andra moves ganska snabbt. Vi skulle lära oss någon, sa du? Ja. Vi kan ju lära Monferno någonting där då. I want new moves. Okej, okay. Då tar vi Monferno. Ska lära sig, vad ska Monferno lära sig tycker du? Fire Punch är bra. Gillar du Fire Punch? Fire Punch är väl rätt. Om du går till Electric där, säg Thunder Punch. För Monferno är väl en eld-Pokémon, eller? Ja. Det är det. Okay. Du kan eld och fighting. Du kan få upp styrkan på något sätt, va? Tryckligt eller någonting. Så du kan se... Vi tar en check summary. Och det här har vi sett förr. Det här är ju som vi brukar se, liksom. Mm. Men frågan är om vi kan få upp IVs och EVs här. Där kan vi ju få upp. Men vi tar en Fire Punch. Och så väljer vi Learn. It's just gonna cost you 2000 pengar. Så. Men om du har någon Pokémon som du vill besegra som springer runt ute på fältet som är jättestor och aggressiv, då behöver du ju ha rätt moves. Precis. Så att det här tycker jag är en frisk uppdatering. Du har Fire Punch längst upp. Där, ja, just det. Där har vi den. Och så byter vi den mot Swift. Till exempel. Så, då har vi den. Confirm. Yes. Så det här är ju bra att vi kan liksom justera on the fly. Och det har inte varit så lätt innan. Vi har varit tvungen kanske ibland och ja, ofta får man glömma sina moves. Mm. När man lär en ny och man har fullt i listan. Mm. Och då står det which move do you want to forget för att lära dig det här nya. Mm. Och vill du ha tillbaka en annan så måste du gå till någon som hjälper dig att komma ihåg gamla moves liksom. Mm. Så att det har inte varit så dynamiskt som det är nu. Så det här är väldigt bra. En annan sak när det gäller Pokémon här är att vi har inga boxar. Och det har du sett förut. När jag spelar Pokémon så har jag mitt party. Ja. Sen alla andra som jag fångar. När jag fångar en Pokémon så säger den så här: vill du placera den här Pokémon i ditt party eller vill du lägga den i en box? Mm. Nej, jag vill lägga den i mitt party för den här är ju cool. Precis. Här skickas allt som du fångar till pastures. Ja, till en farm typ. Precis, en farm. Det är så här, en inhägnad och där knallar de runt allihopa. Ja. Så att det är inte så dynamiskt där att vi har väldigt svårt, eller väldigt svårt, det är lite klurigare att fine-tuna ditt team. Ja. Och vi ska visa liksom hur vi gör det här. Mm. Hur vi fixar dem. Så då måste vi antingen gå till, här borta har vi pastures. Ska jag visa er. Här springer de små Pokémon. Här inne ska de vara. Just nu ser vi inte så många. Men man kan bara gå in där och kolla på alla? Nej. Nej. Du får gå till den här tanten här. Och så säger hon så här: vill du lämna någon eller vill du hämta någon? Okay. Så att här har vi alla som jag har fångat hittills. Mm. Jag tror inte det är för mycket spoiler, va? Nej, det är ju som ett dagis för Pokémon. Ja.
Sen har du ju massa, du har ju sex älgar där. Ja. Jag har fångat så många stantlers. Han har en plan. Ja. Ja. Vad har du för? Hur många är det tomten har? Är det 10 eller 8 eller vad har han? Varför har du så många utav stantlers? Jo, för jag hittar en hel flock av dem och jag bara du, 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 du. Ja, men du fångar allt du ser. Ja, plus att du måste ju, det här för oss osökt in på The Pokédex. Mm. Du måste fånga fler för att få de här kompletta. Ja. Mm. Var det din tanke eller? Nej. Nej. Men helt plötsligt kanske han får ett uppdrag så här, jag behöver 7 stämplar, har du några? Och bara, ja. Jag skulle ge, frisören står så här, jag tror min inspiration skulle vara att se 7 stycken stämplars på rad. Ja, yeah. I got you covered. Där justerar man sina Pokémon, vilka man har på party och så. Mm. Men vi kan också göra så här, vi går ut i The Wild, för jag tror det är som folk vill se. Som sagt, var här i Base Camp. Så kan vi dels, vi kan vila våra Pokémon, om de har blivit utslagna eller så. Ja, här kan, och där får du ju välja också, ifall du vill vara på natt och dag och sådär. Precis. Och, så där, va? Mm. Mm. Och vi har itembox här, om vi vill droppa lite grejer, för att jag har ju ingen plats kvar nu, jag har plats för en sak till. Ja. Så kan vi ju då move on to once. Vi kan väl säga det att när man väl får det här lägret så är det ju otroligt användbart. Och man springer ju dit hela tiden för att lämna av och fixa och dona. Och... Ja, precis. Man inte fyller sin satchel då. Och det här är otroligt bra. Kolla här nu. Organize satchel med minusknappen. Boom. Ja. Jag vet inte riktigt hur de sorterar de här. Men det är oerhört användbart faktiskt. Sätter item box. Och sen så har vi crafting station. Här kan vi crafta bollar och sånt. Men du kan alltså, kan du gå in och kolla ifall du kan crafta allting i din på plats, ja, utan kan en crafting station? Ja, okej. Okay. Ja, då är den ju helt meningslös. Men när vi fick den så sa den så här, kom ihåg att du kan bara crafta grejer som finns i din satchel med din, ja, med din crafting station. Så jag vet inte vad det finns för möjligheter på crafting center. Ja. Om man har någon större möjlighet att få grejer. Mm. Vi kan även prata med Galaxy Master här. Han kan hjälpa oss. Han kan hjälpa oss att sälja saker till oss. Mm. Det är också rätt viktigt. Väldigt viktigt. Vi behöver många revives, kan jag säga. Svårighetsgraden skiljer sig mycket, skulle jag säga. Ja. Vad har du att säga om det? Sista grejen först bara. Mm. Här kan vi, förutom att gå till Pasture, så kan vi gå hit till gubben i Basecamp. Och här kan vi flytta bäst vi vill. Ja, precis. Mm. Det här är det enda sättet. Du kan inte göra det on the fly, va? Nej, inte ute liksom. Vi måste gå hit till Basecamp. Ja. Mm. Men jag känner att det är ändå helt okej. Okay, för att hit kan vi fast travela till och bara hela och byta Pokémon. Så att det här lär man sig väl komma underfund med. Mm. Innan jag kom på att jag kunde göra det här hos den här gubben, så tänkte jag måste åka till stan och gå in till Pasture. Då var det jobbigt. Ja. Det behöver man inte. Så man kan gå till Basecamp. Mm. Och sen så har vi ju professorn. Där lämnar vi av våra saker och får rapporter och sådär. Nu har vi... Och du har inte lyckats ta den här level 40-hästen som var ute på fältet? Nej. Det Thomas pratar om är någonting som heter Alpha Pokémon. Just det. Var det en Ponyta? Jag vet inte riktigt vad det var. Jag tror det var en Ponyta, den med röda ögon. Alpha Pokémon är alltså... Vi kan ha en Bidoof. En vanlig Bidoof är ju pytteliten. Mm. Den är typ som Rakel här som springer runt på golvet. Men sen så kan du stöta på en Alpha Bidoof. Ja. Och Alpha Bidoofen är gigantisk och har röda ögon och jätteförbannad. Ja. Och de här är liksom lite kluriga att möta. Det är inte som Gigantamax och Dynamax Pokémon, men de är större liksom. Mm. Jag har en... själv så har jag en Cricketune som är en alfa. Och det ser vi även på den lilla symbolen här. Ja, en liten röd symbol att det är en alfa där. Just det, den lyser röda ögonen när man träffar dem. Ja, precis. När du stöter på dem, men inte sen när du har dem själv. Mm. Nu ska vi se här hur vi fångar en Bidoof. Och det där är ingen alfa. Nej, varför slängde jag en heavyball på honom? Det blev han skrämd. Ja, det var dumt. Pokémon fångar man ju här genom att smyga sig på dem. Eller springa rakt på dem. Och kasta bollar. Och då kastar vi de här bollarna
mer som i liksom på något sätt realtid. Vi får sikta och kasta. Vi har ju lite så här perks om vi kastar den här i ryggen på den. Eller vi, alltså vi snikar och kör stealth-metoden. Det här går väldigt, väldigt snabbt. Vad kastar du där för någonting? Jag vet inte vad jag kastade. Du har ju ingen koll. Nej, jag vet inte vad jag kastade. Men man kan ju kasta frukter och smoke bombs och vet, sådana grejer som kan förbättra distrakta dina möjligheter. Och... Ja. Vi kan ju liksom, precis, så här, göra dem lite förvirrade. Vi slänger en frukt framför dem, då går de dit och då lockar vi fram dem. Ja. Jag kan ju säga att jag har gjort det misstaget att slänga iväg grejer som jag inte ville slänga iväg. Det har hänt några gånger. Du bara, rare stones! Oh nej, inte igen. Nej! Vi är även här, som ni ser, medicinal leak. Mm. Och det här är ju också frukter och prylar plockar vi upp och de kan vi crafta med sen, eller sälja, eller vad vi vill nu göra med. Och det här är ett system som jag tycker funkar helt ypperligt. Det här är jätteroligt. Som vi pratade om innan här, så du kan kasta bollar på en Pokémon och innan den där bollen har landat på Pokémon så är du vidare på nästa. Och det blir väldigt, väldigt så här, mycket mer fart i. Det är inte så mycket så här mellansekvenser och animeringar som du måste se, utan du slänger några bollar, som i min flock med Stantlers. Jag slänger tre snabba bollar och sen är jag vidare. Det är därför han fångar så många Stantlers. Han är effektiv. Men sen kan man ju säga, det är ganska, det här tycker jag är det roliga med spelet. Kan du inte gå in och visa alla de här du ska bocka av? För att du ska... Först ska jag visa hur man tar frukter och sånt. Innan så har man ju kunnat skaka på träden och så skakar man 3-4 gånger och så kommer ner en elak liten Pokémon som vill slå dig. Här gör du så här, du kastar precis som en boll, så kastar du en Pokémon. Och den här Pokémon då skakar ner och fångar dina bär. Och innan det där har fångats så är jag redan iväg liksom. För att det är nämligen så att om vi ska hitta, vi ska titta på en Pokémon här. Här kan man ju även smyga fritt i gräset och sånt där. Precis. Så här kan vi smyga. Men jag tänkte att vi ska ju se om vi kan få till en strid här. Nu har jag ju visat mig här. Och de här är ju jätteförbannade nu. Så att då med X så kan jag byta mellan items och bollar. Så. Eller så kan jag ta en Pokémon. Och då kan jag, precis som jag gjorde med en boll, så kan jag slänga en boll fylld med en Pokémon här. Och då har vi en strid. Och den här striden är lite kul, för att vi kan ju springa runt så här och ställa oss och titta här och se hur det här går till, va. Vi har då våra moves som vi har tittat på. Nu har vi agile moves, normal moves och strong moves. Och det ser vi här på move-markören här, så har vi en liten ikon, det står L och R. Till exempel så ser vi här, vi kan ju dels se på informationen, så kan vi ju se, vi kan trycka bort den om vi vill eller ta upp den med kryss. Vi har power, accuracy och om det är en typ som är bra eller dålig mot den här typen som vi har här i Drifloon. Till exempel en quick attack har ingen effekt. En thundershock skulle vara supereffektiv. En bite är supereffektiv och thunderfang är supereffektiv. Och det här har vi börjat sett i de senare. Vi har börjat sett så här att den här Pokémon skulle vara supereffektiv mot den här. Det såg man inte i början av serien. Utan då får man ha så här type charts där man tittar på. Liksom. Men till exempel då, vi kan se här, vi har power 60 där, till exempel en bite. Och så trycker vi på R, då får vi en strong style och då gör den 75 i skada. Så att den där ska vi skicka. Men du kan ju även använda en agile, va? Eller är det två olika? Ja, det kan vi. Agile gör så här att när vi lägger en agile så gör den lite mindre i skada, men det går snabbare att göra nästa. Ja. Vi har en snabbare cooldown. Precis. Nu är det ju så här, det här är en level 3 Drifloon. Ja, kommer ju dö. Vi kommer att totalkrossa den här. Så att, precis som i andra Pokémon-spel, så ska vi få ner kraften så nära döden som möjligt för att fånga den. Men vi kan ju blästa på här, får vi se. Vi kör. Så, en bite. Vi one-shotar den. I defeated. Det kan nämligen vara så här att vi måste defeata vissa för att klara vissa achievements typ, eller vissa research milestones. Ja. Som Thomas var inne på, att vi ska kolla på Pokédexen strax här. Den här ska vi tokdöda nu. Strong style blir det. Den är level 4. Vilken overkill. Ja.
Det där hade inte mycket att säga till om. Nu har vi alltså där dödat två stycken. Och då kan vi ta upp våran Pokédex. Och så kan vi titta här på Drifloon. Här kan vi då se att vi får upp... Vi kan skifta liksom här olika sidor här. Det är dels lite data om den här. Tar vi en som vi har fångat här så kan vi se lite data om hur mycket den väger och vad den gillar för mat. Mm. Maten är ju bra om vi ska slänga någonting på för att locka dem. Då kan vi slänga svamp här. Mm. Vi har även research level. Så vi kan ju titta på våran Gastly här istället för Drifloon. Så vi trycker på A. Och så får vi se då research tasks här. Då innebär det att för att få här number quote, få den komplett, då måste vi fånga en stycken, tre stycken, sex stycken, 12 stycken och 25 stycken. Mm. Mm. Vi måste fånga upp till 20 stycken på natten. Mm. Och nu kör vi ju natt, så nu är det perfekt. Vi måste slå ihjäl typ 0, 1, 3, 6, 12 och 25 stycken. Mm. Och det här innebär ju att för att liksom klara av en 100% i Pokédex så har vi ju extremt mycket grejer vi måste göra nu. Mm. Ja, verkligen. Det innebär ju inte att vi ska fånga en Geodude, vi ska fånga 25 Geodudes. Ja. Vi ska fånga 25 Gastlys. Har du kommit underfund med den här research leveln här? För jag fattar fortfarande inte det där. Vi har suttit här innan och diskuterat research level här, 10 ja. Poäng. Ja. Hur kommer vi upp till 10 poäng med de här checkmarksen vi har här? Varför är vi bara 4 där? Precis. Man kan ju räkna 2, 3, 4. Ja visst, då kanske vi får 4. Men här har vi mer än 10 liksom. Hur? Ja, för det går bara upp till research level 10 har jag förstått. För då är den complete. Men för att det ska vara en completionist. Mm. Här har vi till exempel 5. 1 plus 2 är 3. Ja. 4, 5. Precis. Vi har liksom inte fått någon smart som berättar hur vi får research level 10 här. Nej. Men det är ju bara att fortsätta så kommer du ju få research level 10 enkelt, så sett. Absolut. Men för att bocka av alla de grejerna så krävs det ju en hel del mycket att göra. Mm, det är mycket att pyssla med, men det är det som är roligt. Att man har så mycket att göra i den här enorma världen. Liksom. Ja. Det här är helt otroligt roligt. Och man känner ju här har vi ju det man brukar gå efter. Man brukar titta efter siffrorna kanske. Vilka saknar vi? Nummer 2, vilken är det? Mm. Och det här är ju en superfrisk fläkt till liksom att förnya Pokédexen, tycker jag. Det känns som att det är mer. Ja, eller är det... Det är mer omfattande. Ja. Det känns som det är så mycket att dyka in i. Liksom. Även om man har spelat Pokémon-spel innan så känns det ändå fräscht. Det blir ju väldigt fräscht. För att vi har sett samma typ av Pokédex i 26 år, eller va? Mm. Typ. Mm. Det som har skilt har ju varit det att det kanske är olika regions på vissa Pokémon när man tillför någon eller det ökar så här. Men här har vi ju fått nu research tasks. Kan du tänka dig hur lång tid det skulle ta? Att göra en 100% här. Jag tänker, herregud, det måste ju ta... Du kan, helt galet. Ja. Ni kanske får göra ett program om det, om hur man klarar det. Ja, vi kanske ska köra en gameplay. Så här, avsnitt 27. Idag ska vi lösa alla research quest på Bibarel. Eller Bidoof. Men idag ska Mattias köra en 100% speedrun. Ja, uff. Oh. Ja, det här är stort. Mm. Vi kan ju också avslöja att vi hittar unknowns här. Eller unknowns. Mm. Ja, just det. De här hittar man ganska tidigt. 28 olika former. De är bokstäver de baserade på. Okay. De här har vi ju sett i Pokémon Go. Ett helt alfabet behöver du samla här. Ja, okej. Så att om du vill skulle vi kunna fixa en tatuering på din rygg där det står Thomas i annons, om du vill. Ja. Mm. Det blir ett eget program. Precis. Så att det är mycket nytt som händer där. Mm. Det är ju fortfarande igenkänningsfaktor 1000. Ja. Mm. Det är ju ingenting som känns så här, oj, det här var för konstigt och svårt. Utan det är bara liksom som en liten det är som steg 2 på Pokédexen. Den är lite uppgraderad. Det kommer ju av oss lite där, svårighetsgrad. På spelet? Ja. Jag tycker det här är svårt. Tycker du att det är svårt? Det känns som att Nintendo har lyssnat på mycket feedback från... För det har ju varit mycket prat om det att Pokémon-spelen är för enkla. Men här känner jag verkligen inte att det är det.
det känns som att de här alfa Pokémon kan vara riktigt ruggigt svåra, och det känns som att man får planera ganska bra för att ta ner dem. Du måste till exempel så här, se till att du har revives och potions. För du måste, det är jätteofta ditt lag bara dör liksom. Och då står du där utan Pokémon och får springa för livet, för att när de har dina Pokémon har feintat allihopa, då står du där och Pokémon är fortfarande kvar, din fiende är fortfarande kvar. Men jag tänker så här, är det inte bara att levla? Jo, men det här med levlandet går inte så snabbt nu heller. Tar du i Sword och Shield, så är stort sett alla mina Pokémon är level 100. Ja. För att det kan du göra genom att gå in och grinda eller rare candies. Du gör raids, du får rare candies när du gör raids. Mm. Så det är ganska lätt så här att få en level 100 Pokémon. Mm. Här är det ju, om ni kollar nu, min bästa är level 26 och därefter 11 timmar. Mm. Och jag har kört ganska många strider. Normalt så kommer du upp ganska snabbt med en Pokémon. Och sen så är det lite OP. Då är det bara att klubba det mesta du ser, eller hur? Ja, och så fort du kommer in i en ny region, även om du har grindat mycket, så alfa-Pokémon brukar ändå vara ganska tuffa, även om du har fått en ganska hög level. De är jättetuffa. Vi ska, och sen är det ju den här. Vi ska se den här nu. Sen är det väl så att du har liksom, du kan smyga, du kan dodga. Ja, jag kan visa här, bara för att få så här, tumblestone. Sån här grejer hittar man lite här och var. Det är precis som ett träd. Här slänger vi en Pokémon på den där. Och det finns även vissa så här, obstacles du kan få som är i vägen, så här, stora stenar. Ja, men släng en Pokémon på. Mm. Och så levlar du också då, när du tar de här grejerna, ska det tilläggas. Ja. Du får ju liksom XP. Precis. När du tar dem. Här kan jag inte bara hoppa ner, för då är jag toast. Men vi ska se nu. Vi ska ta den här stora jäkeln här. Ja, här. Han är inte han så snäll. Han skrek på det. Han är förbannad med alfa Pokémon. Han skyddar sig. Ja. Men det är lätt att lura sig lite på leveln där. För att även om han har level 30, så i och med att den är alfa, så är mycket, den tuffare än vanlig level 30. Mycket hårdare, ja. Så man får vara lite så här, nu får nog vara smart här och ha rätt attacker. Rätt Pokémon, rätt attack. Precis, det här är faktiskt svårt. Men vi testar med min Luxio här, så ska vi se då. Vi ser effektiv, not very effective, effektiv och not very effective. Så vi kan ju ta en bite och så kör vi en strong style. Nu ska vi se, level 30, ja det kanske jag kan ta. Du har en ganska tuff Pokémon. Det är en bra skada ju. Ja, en bra början. Ja. Jag hittade en Shinx ganska tidigt här, så att den har jag kört. Nu är du Grouse, han kommer ju fimpa dig. One shotad. Yeah. Det är liksom det här jag menar, att nu tar vi nästa. Vi tar nästa på, vi tar min Cricketune som faktiskt är bra. Det är en alfa Pokémon. Alfa mot alfa. Ja. Boom, jättestor. Oh, coolt. Men han ser inte lika arg ut. Nej, inga röda ögon. Han ser ut som en snäll gammal typ farbror med sin mustasch där. Ja, det här kan gå, ja, ädel mustasch, ja. Jag säger som du brukar säga, han är grov. Jag gillar att de är så stora också. Din gubbe. Jag läste sen, jag läste igår om läckor. Jag kollade på Alpha Pokémon. Kan du ta han? Nu kan du ta han ju. Jag har en chans här. Men kolla nu. Au. Ja. Jag menar, det är ganska svårt. Och så här brukar det se ut. Jag sitter med en... Men du, nu försöker du ta han, va? Ja, jag ska ha ner han. Ja, men ska du ha... du ska döda han. Ja, jag ska ha ner hans power så jag kan fånga han. Ja, men han kommer ju dö nu. Nej. Ingen risk. Nej. Och nu kommer jag försöka fånga här, men jag kommer inte lyckas. Ja, men det. Ska vi köra en heavy ball eller... Ja, vad är skillnaden? Heavy ball... Det står i beskrivningen att det är en boll som är så tung så den är svår att flytta. Så jag vet inte. Vi testar en vanlig och så slänger vi en boll. Ja, man måste ju mjuka upp dem genom att kasta bollar på dem och slå på dem. Precis. Uh-huh. Och nu kommer han, jag tror han kommer hoppa ur. För de här är svårare att fånga. Ja. Så nu kommer min one-shotta så här och dö. Ja. Det var tur. Vad är det till vänster då? Den, vad är det? Featherball för flygande och sånt. Aha. Ja, du vill ju fånga den, inte döda den. Precis. Ska vi se här. Boom.
Vi gör så här. Hoppas nu. Nej. Det här är faktiskt svårt. Det är, ja, nu vart han arg. Oj. Han vart enraged. Oops. Nej, jag vill ju bara fortsätta och jaga ju. Det ser inte ljus ut för mina Pokémon. Ja, men det är ju bara att kasta bollar på honom. Men ni fattar nu att det här är en högre svårighetsgrad än vi har sett innan. Ja, väsentligt. En större utmaning att nu kanske jag måste kolla på mina movesets och så här och se hur ska jag lyckas med det här. Bara kasta. Vi slänger bollar. Ja. Du har ju tre chanser till kanske. Ja, innan mina är helt döda. Ja. Precis. Vi vill se alla dina Pokémon utslagna. Precis. Du kommer få se det nu. Har du mött några alfa? Jag har fightats mot en hel del alfa, men vissa fighter har varit så otroligt jämna. Uh-huh. Och så jag tänkte att men okej, jag levelar upp mina Pokémon och så tar jag fighten igen och så kanske jag vinner. Mm. Men det är svårt alltså. De är jättesvåra, just det här att de är jättesvåra att fånga. Ja, och så raderas alla ens Pokémon liksom, och så får man göra om det. Så. Uh-huh. Man får verkligen ha taktiken klar. Uh-huh. Ja, det är gött ju. Det är liksom som minibossar det här. Och jag tycker att det här är kul faktiskt. Boom. Ja, för ser man en så vill man ju ha dem direkt. Ja, du vill ha dem. Och så ser man den är level 40. Jag kanske inte ska ge mig på den än. Det här blir ju lite som att fånga en shiny på något sätt. Eller en Dynamax. Mm. Det är en Parasect som du kanske har. Mm. Men här har du en Alpha Parasect. Mm. Så det här blir ju... Nej, jag får ju testa. Varför ska du utveckla till en sån så får du gå ett bra tag med. Kan man utveckla till en alfa? Jag vet faktiskt inte. Jag tror inte det. Va? Kanske man inte kan. Jag tänker man kan det med vissa stenar, men jag har inte gjort det än så jag vet faktiskt inte. Nej. Det blir spännande upptäckt. Det här är ju helt omöjligt. Nu är jag död. Boom. Drowsy. Ja, han var verkligen en alfa Pokémon. Ja. Det var ingen tvekan. Det här går inte bra. Nej. Han var till och med tuffare än han såg ut. Mm. En Parasect. Ja. Utslagen av en Parasect. Nu ska vi se då. När han one-shotade. Boom. Oj. Han vet hur det ska göras. Och det som händer då. Det är att helt plötsligt. Nej, jag har Monferno kvar. En level 17. Det kommer väl inte gå så bra. Vi får väl... Det här påminner om Pokémon Go när du ska fånga en raid Pokémon. Det går inte. Du har liksom 20 bollar och så bara kastar du 20 bollar och så får du great ändå. Ja, det händer ingenting. Det är så här random number generator liksom, procenten. Ska vi testa den sista då? Mm. Kanske fånga den. Det här också tillför ju till väldigt mycket till det här tillfredsställelsen. Om vi nu lyckas fånga den. Då kommer den här Parasecten betyda otroligt mycket för mig. Mm. För du har kämpat så. Jag har kämpat jättehårt. Jag har dödat hela mitt team. Är det över då? One shot. Alla, de offrade sig för dig. Mm. Ja. Nu ska vi se. Då är vi ju här ute. Och då får vi väl försöka så här då. Nej. Då får jag göra så här. Gömma mig här och hoppas att han inte ser mig. Ja, han gör det. Ah. Nej. Som ni ser, omöjligt. Han får också. Ju lära dig att dodga. Precis. Okej, okay, jag kan inte fly nu när jag har... Men då tar jag min lilla... Wordier. Mm. Men nu tror jag nog alla förstår vad vi pratar om. Ja. Lär er en sak att de är väldigt svåra. Svårighetsgraden är betydligt högre än andra och det tycker jag är jätteroligt. Mm. Jag tror både du och jag håller med om att det är en bra utmaning i det här. Ja, för jag vill ju verkligen ha dem där så jag sitter och tänker hur ska jag lyckas med det här? Liksom? Mm. Måste ha en bra plan, måste ha rätt moves, rätt gubbar. Mm. Och levla upp. Och det tar ju som sagt var ett tag. Mm. Men de här, vad jag vet så finns de på samma ställe. Så man kan alltid markera dem här på kartan. Och så kan man dra tillbaka till dem och ta dem. Liksom. Ja, det är inte så att de sticker därifrån och bara är borta. Liksom. Nej. Skulle det vara något Pokémon-spel så skulle det vara det här som jag skulle spela. Det här är bra. Det känns som det är mycket matigare än de andra. Det känns som vi lyckas sälja in det här. Typ. Ja. Det tror jag vi har. Jag känner Thomas ganska bra och tror faktiskt att Thomas hade kunnat snöat in på det här. Mm. För att det finns mycket quests att göra. Det är en bra utmaning. Och så.
Det jag skulle säga så här är väl att jag tycker jättemycket om det här, men tittar man på det rent grafiskt så är det ingen vinnare. Rent grafiskt så har vi ju Breath of the Wild. Mm. Breath of the Wild som ser helt magiskt ut. Mm. Det här ser lite sämre ut. Mm. Men på något sätt... Vi pratade lite om det innan och jag tror att det kan finnas en anledning till det, för det är mycket system på plats. Det är mycket stort. Ja. Det är mycket som händer här. Ja. Frågan är om de inte har fått banta vissa grafiska grejer för att göra avkall. Men sen tror jag också, som du sa, du har ju sett lite bilder, att det händer lite mer grejer sen. Ja, det kommer, du vet jag, att det kommer jättemycket mer i spelet. Men så är det ju liksom, bara att man ska utforska, man ska hitta, bli överraskad. Mm. Och det här spelet bygger ju på det konceptet. Ja. Och sen, jag gillar den grafiska stilen. Den grafiska stilen är ju jättecool. Jag gillar att det är nästan, de är nästan tecknade, de här. Så det ser ut som en Ghibli-film på något sätt. Mm. Men det är väl det att jag känner att världen, den är inte full, men världen är lite tom. Jag hade väl haft mer shrines eller tempel eller lite mer ruiner än vad vi kanske ser här. Mm. Men det är som Patrik säger, att det kommer säkert sen. Och det är väl det man känner här, att man vill bara fortsätta undersöka. Och sen är ju regionerna, är ju, som ni säkert sett i trailern, ser ju väldigt olika ut. Olika miljöer, olika... Mm. Känner du dig peppad liksom? Du vill... Jag är jättepeppad. Det här spelet känns skräddarsytt för mig. Mm. Det är precis det jag vill ha. Sen klart, alla Pokémon-spelare har ju olika önskemål och förväntningar. Så att, men för mig så känns det ju helt rätt. Jag ville ha det här liksom, öppna världarna, springa omkring. För just nu känns det som att jag springer bara omkring och lallar. Jag bryr mig inte om uppdraget så mycket, utan jag vill bara undersöka och liksom... Men sen finns det ju de spelarna som kanske mer bara kastar sig över uppdragen och bara malar. Man kan spela det på olika sätt, känns det som. Och det är det som är så... Jag tror jag är som dig, att jag går runt och kollar, cool Pokémon där borta. Det är inga random encounters, du ser alla. Och sen så craftar jag samlar bär och grejer för att crafta bollar och crafta prylar och sådär. Köper kläder för allting. Köper kläder, jag har gjort mycket. Ja. Jag har en karatedräkt. Ja. Har jag. En röd. Fräcka glasögon. Och jag har ju sprungit ner för några klippor bara för att jag är så ivrig liksom, och jag vill komma dit, och så bara ramlar jag ner och dör. Det händer. Det är mycket berg, det är mycket olika nivåer liksom. För mig så är ju det här, nu sist har vi spelat Shining Pearl och Brilliant Diamond. Mm. Och det är precis som många andra spel, de är väldigt, väldigt, väldigt linjära. Jag tycker ju Sword and Shield är ett kapitel för sig. Sword of Shield ligger ju jättedjupt i hjärtat för mig. Mm. Det är någonting jag alltid kan komma tillbaka till och spela med kompisar och sådär. Jag känner att det här är inte så linjärt som de spelarna var innan. Det är klart det är linjärt om du följer storyn, att de säger nu ska du gå dit och göra det här. Men som du säger, Patrik, så är det väldigt mycket så här, man går runt och gör lite vad man vill. Jag hade ju känt så här att även om du följer storyn, så hade jag nog hamnat i någon slags... Du hade snöat in på det där att affärsinnehavaren vill se en gullig Pokémon. Så hade du hämtat den. Jag hade loopat i Pokédexen. Ja. Alla bockar av de här. Ja. Ta alla små quest, mini-grejer. För dig, det kommer nog vara. För dig är det här spelet 500 timmar. Det räcker ju inte om du ska ha allt. Det går ju inte. Det finns nog otroligt mycket content här om man vill 100% den här. Ja, det känns ju nästan övermäktigt. Ja, lite så är det. Ja. När du ser alla de här Pokémon och... Bara det faktum att du måste hitta de här. Du ska hitta ett ställe där du vet att det finns massa ponnys eller hästar eller vad det nu är. Mm. Jag menar, du får ju vänta. Har du dödat en så måste du döda 25 stycken till. Precis. Vi har 187 stycken här by default liksom, har vi. Sen vet jag inte om det är fler som dyker upp. Det här är ju Sinnoh region. Mm. Så det här är ju Sinnoh Pokémon. Och första gången vi såg dem var väl i Diamond and Pearl, va? Mm. Så det här är ju sådana vi har sett nu senast i höstas med Brilliant Diamond och Shiny Pearl. Men det är ju en region av Sinnoh som heter Hisui då, så att vissa kommer ju säkert vara regionala varianter. Mm.
Vi kanske får se en Krogan karatedräkt, jag vet inte. Mm. Det får vi se. Men en sak som är ganska klassisk med det här spelet, det är att du får ju välja mellan tre starter Pokémon i början. Precis. Det är också sådär jätteklassiskt. Det är Oshawott, det är Cyndaquil och vad heter ugglan? Ugglan är det Rowlet va? Rowlet, ja. Mm. Så man får välja den som är gulligast och ja, vilken typ du vill köra med liksom. Jag körde med Cyndaquil, vad körde du? Jag tog också Cyndaquil. Många kommer nog göra det. Ja. Jag ville ta Oshawott, men jag fick inte med Thomas. Nej. Thomas sa, ta den tuffa med eld. Tufft ska det vara. Ja. Jag tror ingen kommer välja Rowlet. Ja, det finns nog några som lutar sig mot det. Ja. Jag såg på Twitterflödet så var det ju folk som hade lite åsikter om vilken Pokémon man skulle välja. Ja. Det är väldigt spännande. Det här kommer att spelas mycket. Ja. Det är ju en super intressant liksom riktning de tar serien i. Det jag tycker är lite konstigt är ju varför kommer det inte två stycken? Ja, det är väldigt ovanligt va? Ja. Men det här spelet känns lite unikt just att det åker tillbaka i tiden så, och en historisk upplevelse. Mm. Det är ju som en prequel. Mm. Vi får se allt från början liksom. Vi ska prata om en tävling här. Mm. Självklart när det är ett Pokémon-spel. Och när Patrik är här. Ja, när Patrik är in the house så är det ju då alltid en stor tävling. Ja. Så att den här gången så har vi 45 stycken vinnare. Mm. Nu är vi där igen. Ja, det här kommer bli så mycket kommentarer att läsa och så mycket brev att packa, eller paket att packa. Ja. Så att, ja, önskar oss lycka till. Ja. Första prisvinnaren vinner spelet. Ja. Vinner en fin notebook. Mm. Den här har Patrik faktiskt satt ihop själv. Han sitter på kontoret där. I wish. Han har suttit och snurrat om den. Nej. Den är jättefin. Ja. Den är superduper fin. Den kommer också med små pokebollar på varje sida där. Mm. Det är ett riktigt fint och exklusivt pris. Ja. För det är inte så jättemånga sådana som... Man får den här Arceus-statyn. Mm. Som är hur fin som helst. Det är viss tyngd i den också. Ja. Ja. Den är inte flimsy. Nej. Den är liksom det är en robust staty. Ja. Man får självklart... Och den här är ju den snyggaste de har gjort, tycker jag. Ja, det här är en jättesnygg stilbok. De har en sån UV-printa på den också. Precis. Vi ska se om man ser det här. Ja, men det gjorde man. Ja, ser man UV-printen här? Jo, lite grann. Man ser lite. Men man ser att de är upphöjda, figurerna är liksom... De är lackade på ett annat sätt. Ja. Så den får man med. Och det här är nog, måste jag säga, en av de snyggaste stilboxen vi har sett till ett Pokémon-spel. Ja. Vi har en insida, det är ju inte alla stilbok som har det. Nej. Och sen, jättecoolt, första prisvinnaren får också, vi har inte öppnat den här. Nej. Får en liten Pokéboll-replika som man kan ha sina spel i, va? Ja, om man vill. Ja, hur många är det? Fem? Typ. Jag vet inte hur många som får plats. Det kanske är 4-5 stycken. Det är liksom fack för de här spelen. Mm. Så det här är en game card holder, kan man säga. En praktisk Pokémon. Ja, precis. Och nu ser man ju inte riktigt, vi har inte öppnat den, men man ser ju att den har liksom en träkvalitet där på. Mm. Den här ska ju vara en replika på Pokébollen i spelet, som är en av de första Pokébollar som gjordes. Mm. Så att det är av ett gammalt coolt snitt. Med den är fårad på undersidan. Mm. Precis, i trä. Så att den gillar vi. Och den kommer med ett litet ställ. Mm. Andra prisvinnaren vinner spelet. Mm. En figur. Och en steelbook. Och ett block. Vi har väl två block, va? Har vi två block? Jag tror det. Och ett block. Ja. Andra prisvinnaren får alltså ett block, spelet och en figur. Mm. Sen så har vi då 43 stycken som inte får något spel och inte något block. Nej. Men det de får är alltså en figur, vilket är en väldigt fin samlarpryl. Ja, det är verkligen. Det. Den vill man ha i hyllan. Ja. Den vill man ha. Och man får steelbooken. Ja. Vi ska säga så här, för att det har varit lite förvirring tidigare, att en del som har vunnit steelbooks tror att man får spelet också. Mm. Men en steelbook är alltså en lite mer rare samlarfodral. Mm. Köper du spelet så kan du lägga kassetten där istället. Precis. Om du vill. Man kan lägga den där i då. Och de här är väldigt fina att ha på hyllan. De här är ju, det är många som samlar bara de här. Mm.
Så att det är bara ett fodral, tyvärr. Men vi hoppas att det är ett fint pris ändå. Mm. Så att vi har 45 vinnare som kommer vinna. Och för att ha chansen att vinna här så ska man ju gilla videon. Mm. Och prenumerera. Precis. Följ oss. Och sen ska man kommentera med något. Hur ni tror framtiden ser ut för Pokémon-spelen. Dels kan ni lägga in lite, vad vill ni se? Mm. Vad hoppas ni på? Liksom? Ja, vad hoppas ni på? Ni hoppas på att det blir en MMORPG. Ja, eller om det är en extremt konservativ idé av Pokémon som man vill ha. Att ni, ni känner spekulera hej vilt alltså. Ja, spekulera för vad ni tror framtiden kommer bli kanske, och vad ni känner för att ni vill ha den till. Precis. Vi vill höra om framtiden för Pokémon-serien. Mm. Känns det som en vettig kommentar? Ja, jag tycker det. Mm? Mm. Och de som har de bästa kommentarerna vinner ju givetvis då. Och det är vi tre som kommer att sitta och läsa igenom de här på lunchraster och allt möjligt. Mm. Super, superintressant att snacka. Det är alltid kul när du kommer hit. Mm. Alltid kul att vara här. Ni är alltså öppna för att prata Pokémon. Vi vill alltid prata Pokémon. Till och med Thomas. Ja, precis. Ja. Som ska vara lite kritisk. Ja, ja. Jag har ju faktiskt lärt mig en hel del. Du är ju djävulens advokat när det kommer till det här. Men i det här fallet så tror jag att du har känt att det här är någonting du... Kanske. Ja, men du vet, successivt nu så har jag ju fått lära mig nu. Indoktrineringen. Det kliar lite hans fingrar. Ja, känner jag. Jag tror vi kommer få Thomas att spela det här faktiskt. Hade vi inte varit för att man hade 100 miljarder andra spel att spela. Precis. Det är ett otroligt mysigt spel. Och jag spelade det här på tåget häromdagen. Mm. Och jag kan säga att det var en helt magisk känsla att sitta med den här världen på sin Switch och bara spela. Du kör verkligen 24/7. Ja, jag körde i vi fick ju det här i tisdags. Mm. Så då spelade jag i tisdags. Vi körde 2-3 timmar. Mm. Jag spelade igår. Så jag spelade ungefär 5 timmar per dag nu. Mm. Och tycker att det här är, jag vill bara tillbaks liksom. Mm. Och det är ett bra betyg. Mm. Det måste ju vara ett bra betyg. Dels för att det är en hög svårighetsgrad. Och det är ett stort spel liksom, som erbjuder mycket. Mm. Att man vill återvända till världen hela tiden. Man vill det. Det närmaste jag kan tänka på när det är Nintendo är Breath of the Wild. Mm. Mm. Det man vill liksom in här och upptäcka mer och sådär. Mm. Det kanske är det som är skillnad. Jag ska avsluta. Att Breath of the Wild, det vet du i mångt och mycket vad du får. För världen är ju öppen. Mm. Så du vet arierna som finns och så. Men här har du inte en aning om nästa aria som kommer låsas upp. Mm. Det är en större hemlighet här. Och det ska bli spännande att ta sig dit. Så vi får ju se vart vi hamnar. Mm. Om vi klarar det eller inte. Ja, du klarar det kommer du göra, men du kommer inte samla allting. Nej, det kommer jag inte. Nej. Det kommer jag inte. Det får Thomas göra. Precis. Och jag. Ja. Kan inte du göra det? Kan inte du göra det? Här, Thomas. Ja, precis. Mm. Gött, var med och tävla. Och så kommer ni, kommenterar ni gärna nedan om annat om ni vill. Ja. Vad ni tycker och sådär. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Ha det. Hej. Ha det.